Mycket varmt välkomna gott folk till dagens episod. Det ska bara stänga av fläkten där. Idag som ni kan se så har vi den speciella gästen Mr. Billy med oss igen. Mycket varmt välkommen. Tack så mycket. Hoppas ni hör mig och Billy bra. Senast så hördes du betydligt mer än vad jag gjorde. Men det var ju egentligen bättre det än att jag hördes mer än vad du gjorde. För när Mr. Billy här, då är det Mr. Billy som är i fokus. Yes. Idag har vi Halmstad. Och du är ju... du är inte på plats. Nej. Här eller Atletico. Mr. Billy har brutit benet, så han sitter här med gips just nu. Oh. Och kan tyvärr inte flyga med det. Men du väntas vara tillbaka snart. Ja, det ska nog vara tillbaka till nästa match där. Och... ja, det är tyvärr. Men det är sånt som händer. Alltså, det gäller bara att bita ihop och... ja, oh, men titta där, fan, det märks att du inte är på plats. Vi ligger under mot Halmstad borta. Och då säljer målet. Det är ju gul kort på Berntsson. Acevedo missar straff. Vad tycker du om brassen? Det är en... Man ser, jag har ju sett honom förra året att han har kvaliteter. Ibland kanske inte funkar det. Alltså, det är ju liksom svårt för en brasilianer att komma till Europa. Det har vi liksom sett tidigare med Romelu och Alex. Ta tid för dem att anpassa sig. Men jag tycker han har gjort det helt okej. Han kommer bli nyttig för oss. Och så är det Tankovic som gör två. Och om vi ska, vi ändå här idag. Ni vet om att det är Mr. Billy. Och så han spelas ju av en viss person då. Det är ju lite så här, vi ska göra det verkligt och ska vi göra lite overkligt med våran egen story sånt. Men vi är ändå här för att också snacka. Idag tänkte jag att vi ska snacka lite riktig allsvenska också, Mr. Billy. Och då heter ju inte du Mr. Billy, men det är lite fram och tillbaka. Mr. Billy och så har du MXI och mitt namn är Maxi då, då. Och så har du Mr. Billy och så har du Monster. Men Mr. Billy slash inte Mr. Billy. Du har ju på dig en tröja idag. Man kan inte riktigt se var det står. Men det händer ju någonting snart. Ja, verkligen. Det är ju som sagt derby på söndag mot Djurgården. Och ja, det är kanske inte det där hetaste derby som man har sett med tanke på tabelläget. Det brukar ju vara att det kanske den Djurgården ligger före. Men nu är det första gången som Hammarby favoriter och ja, det är ju så att det är AIK-leder, det är liksom, jag har haft mycket fokus här på AIK-derbyt, men nu är det derby mot Djurgården och det är ju också ett jävla viktigt derby också. Det är ju liksom, med tanke på Djurgårdens flytt till extremt mycket eftersom att, även om Djurgården kanske inte har det bästa tabelläget och haft en tuff start efter VM-uppehållet, eller nej, men de hade en bra start där i början, men nu har de ligger lite svacka här efter övergångsfönstret och haft snack om det och klagomål där. Så är det ju ändå att de vill ju bryta det här söderspöket på det sättet. Så de har ju mycket att spela för ändå, helt precis. Klart. Så det är ett enormt stort derby det här och det ska man verkligen tänka exakt. På. Exakt, samtidigt så man vill ju inte jinxa det, men det vore ju otroligt märkligt om ändå, med tanke på de förutsättningar Djurgården har, att de skulle liksom spela ut Bayern. Ja. Så kollar man truppmässigt så är ju Hammarby ett mycket bättre lag. Ja, men absolut. Men som vi har bevisat för liksom, när Djurgården legat i toppen, att vi kanske inte haft den bästa truppen i kvalitetsmässigt jämfört precis. Med dem. Men vi har ändå varit där och slagit dem. Exakt. Gång på gång. Det är, så... samtidigt så är det mycket Djurgården att de vi alltid viker ner sig i derbyna. Det är någonting. Ja, det man undrar liksom vad. De ledde till exempel med 2-0 2006. Kommer aldrig glömma. 4-2 Romelu. Ja, det går inte att beskriva vilken hjälte det var. Men oj, Kitta ram där. Men vi går tillbaka till Mr. Billy-rollen här då. Och Atletico Madrid Europa League. Oj, och det är en round of 16. By the way, gott folk, missa inte, någonstans i slutet av september / början av oktober, mitten på oktober eller slutet på oktober, så kommer filmen om dokumentären om Mr. Billy ut. Ett announcement kommer att ske, men ännu idag så ska vi hålla det tyst belåtet, så att säga, lite hemligt. Otroligt vacker tifo vi har här. Stor kredit till tifo hjälper och tunga om den skiten. Det är otroligt mäktigt som tränare att komma in i publikens jubel och fantastiskt. Vad säger du? Ska man skänka lite pengar eller till tifo-inget? Det är bara att swisha. Det finns på kanalen där. Det är bara att swisha en slant. Mycket bra. Visst, det blir ju reklam för tifo-gruppen. Och så ska det vara. Bayern, en stor familj. Dibba till ni catcha och... hur känns det nu? Du är inte på plats, du tittar härifrån med mig. Alltså det är ju, man vill ju vara på plats som tränare. Det är klart att det är, på ett sätt är det lite frustrerande. Speciellt, nu är jag ändå tränare, nu är jag ingen spelare. Men som spelare är ju såklart frustrerande liksom att sitta på läktaren när man är skadad och har en avstängning. Man vill ju vara där och hjälpa till liksom, så mycket som möjligt. Och förra gången var det avstängning, nu är det brutet ben. Du sägs vara tillbaka med till nästa returmatch där.
mot Atletico kanske softa lite, kanske inte ska stå så mycket kryckorna, det är ju jobbigt liksom. Här har vi Dibba förresten. Vad kan Dibba göra? Slår till Nketiah som har haft en bra slutet av säsongen, han vänder upp. Slår den till Tankovic som blir... Det måste vara straff! Han pekar på straffpunkten! Det är straffar! Åh herregud, vi har ett unikt läge här och gör 1-0. Ja, det är fantastiskt. Otroligt klantigt försvarsspel här. Om du skulle få bestämma nu, vem är det som slår straffen? Tankovic. Det är Tankovic. Han är extremt säker på sistone. Och han kliver fram direkt, det är ingen snack om saken. Det var några där framme och nosa, men så fort tanken gick dit, då flyttade alla på sig. Nu kommer Tankovic. Han kliver fram. Jag tror mot Oblak i målet. Han kliver fram, han vill trycka ner åt vänster. Han fejkar åt höger. Han skjuter. Det är 1-0 i Tankovic, vad säger vi? Ja, det är vackert. Alltså, jag tycker Tankovic är verkligen ut. Det är en otrolig häftig utveckling jag tycker han har varit. Alltså, sen han kom till Bayern så var det liksom, ja, nu är jag kanske lite väl hård, men han var faktiskt väldigt slarvig med sin träning. Vi i ledarstabet tog faktiskt ett rejält snack med honom och efter det så har han verkligen steppat upp och han har varit en viktig ledare. Och det har han verkligen visat. Han har tagit lite den här kaptensrollen tycker jag nu. Och ja, nu har han ändå visat liksom att han är en spelare som jag absolut har mer att ge liksom och kan bli en framtida landslagsspelare faktiskt. Fantastiska analyser, det är ju det som är så kul när man har Mr. Billy här på plats, att han har de här analyserna rakt i sin högra ficka som man kan dela med sig av. Det har varit en sak och jag hade sagt det, för då hade jag dribblat bort mig själv mordet, men du sitter ju här på all kunskap och info som är så fantastisk som du bidrar till här. Och nu har vi Dibba, och Dibba har inte heller varit dålig, och Dibba, när han gör sin specialer, titta på Dibba och det är ett rätt dåligt avslut. Ja, om jag vill liksom koppla till verkligheten med Tankovic, så är jag ju liksom, när han kom till Bayern 2017 så var ju liksom, ja, inte för år, men alltså, där står man inte riktigt. Det var mycket stillastående. Ja. Medan nu 2018 så han verkligen. Han har ju snackat mycket om att Bayern ska vara SM-guld. Och han har ju haft mycket rätt. Han har ju både snackat och levererat. Och, ja, det gillar man ju när liksom, spelare levererar. Vad tror du nu då? Vi hade lite tufft mot Dalkurden då senast. Och jäkla vändning där. Oh. Norrköping som började skaka om mig lite där. Bara, vad hände här nu? Ja, nej, det är... Man hade ju hoppats att Göteborg alls skulle vinna där. Men ja, Göteborg är ju tyvärr en sådan... Nej, det catchar! Det måste vara straff! Ja. Han glidtacklar honom igen! Det här är brutalt alltså. Det vill man ha VAR nästan på. Men ja, nej, men just nu Göteborg där, det är en sorglig historia med Mats Gren att det är inte lyckades hålla emot och vinna mot Norrköping. Det är, ja, tyvärr, men ja, jag ser ju ändå att det är just kommer bli AIK och Hammarby som kommer vara med och slåss om SM-guldet. Och förhoppningsvis då kommer ju guldet hem till Söder. Det kommer ju ett otroligt spännande derby där snart, den 23 september. Mycket, mycket sant. Jag tror det är 33 000 sålda och Hammarby-sektionerna är nog slutsålda. Jag hoppas ju på att vi ska ha en tre fullsatta läktare. Sektionen där och det hade varit otroligt märkligt. Fint. Vi surrar lite karriär, vi surrar lite Hammarby vanligt. Ja, här har vi Keita. Ja, värvningen från Birmingham där. Många engelsmän som har värvats in från din sida. Är det Mat Khalidi jag ser från start? Nej, det vill jag inte påstå. Det tror jag inte. Det är men över till lite annan fotboll då, även när vi ändå har det här. Och du är ju Spurs-fan då, slog United senast 3-0. Ja, just det, den tyvärr såg jag inte andra halvlek när alla mål kom, då gick jag igång med. Ja, typ. Men ja, det var ju ett fint resultat, vi får se nu hur länge Jose Mourinho håller. Men man har ju inlett starkt nu, 3 raka segrar, vi får se. En tränare till en annan mellan dig och Jose Mourinho. Helt seriöst nu så har engelsk media gått ut sagt att Mourinho hänger löst och att de letar efter en ny framgångsrik tränare som kanske inte har det här största CV:et, utan nu vill de bara ha en sån där som ska skapa det där CV:et inom klubben. Och de har ju då börjat titta lite på det svenska och skandinaviska hållet och har haft ögonen på Mr. Billy. Kommentarer kring det, du möjligtvis går till Manchester United. Det där ryktet, ja, vad ska man säga? Det är, alltså, United är ju en stor klubb i England, det är bara att kolla historiken. Ja, men nu har man ju tyvärr en tyngre period sedan Sir Alex Ferguson har lämnat och har varit med i många tränare biten, har inte riktigt funkat med Moyes eller nu Mourinho. Det är en tuff utmaning såklart, men man blir som sagt glad. Men just nu är mitt fokus bara på Hammarby. Jag vill göra en så bra säsong som möjligt. Och min inställning är att jag ska vara kvar här i Hammarby. Men sen får vi se fotbollen. Det är, helt plötsligt kan man bli sparkad. Och ja, man sitter ju aldrig säker.
Ja, får du sparken, då tror jag vi har många arga supportrar här. Då går det åt skogen, ska jag säga dig. Och om vi supportar med dig här då i karriären. Jag var ju först med att sparka tränaren efter att ta Tyson Good ju. Jo, exakt. Så du hänger ju ganska löst ändå sådär. Nej, skämt åsido. Du hänger absolut inte löst. Nej, men det är... Vi får se vad som händer. Mm. 1-0, nöjd än så länge med första halvlek. Ja, men det är ju vad fan viktigt. Vi står ju i Atletico Madrid. Det är ju liksom de vi möter. Det är bara att kolla spelarna de har. Diogo Costa. Tror inte Griezmann, oklart om han är kvar faktiskt. Ja, men oavsett vad, kvalitet spelare, verkligen. Ja, verkligen. Det är bara kolla namn. Liksom. Hernandez Partey. Mm. Hernandez var med och tog VM-guld då i somras. Mm. Här ser vi Dosell, engelsmannen som har gjort en bra, jättefin säsong. Keita tillbaka, nej till Dibba, till Dosell. Och det där hade kunnat vara snyggt, men det bryts. Men Junior som vanligt där och hittar. Okej, okay, så gör han så där bara för att jag hyllar honom. Och Dosell, kolla på försvarsspelet. Här har vi Dibba, Dibba pangar, Dibba skjuter. Ja, det är mål! Ja! I mål. Och visst är billig, han firar enormt. Det här var mycket supportermässigt också. Men, titta där, skottet. Ja, det är styrningen. Röstar in den. Ja. Det är det självmål. Nej, det var Dibba. Dibba, den räknas på Dibba trots den kraftiga styrningen. Dibba och Tankovic är ju, tyvärr så i verkligheten så har ju Dibba lämnat. Men som man såg mycket under i Hammarby svårsång så var ju Dibba och Tankovic. Det var ju de två där vi vände väldigt bra. Men å andra sidan nu har vi den galne serben som bara levererar ut. Ja, Nikola Djurgic. Och sen har vi Rodic. På ett konstigt sätt vet man inte riktigt var han har försvunnit här. Vad är det som har hänt? Ja, nej, Djurgic la ju ner karriären på karriärläget. Och under all kritik att man inte fick info om det. Nej. Samma sak med Kennedy. Nej, Kennedy sa det där hoppas man nu på en... Det är ju lite vemodigt där när han gjorde sin sista cup-match. Ja. Cup-match. Man såg där på när han la upp den här bilden på Instagram. Det var jobbigt när han la upp den. Man är ju otroligt glad över att ha upplevt Kennedy när han kom tillbaka till Söderstadion. Det är en otroligt fin och häftig spelare. Oh, jag håller verkligen med. Där hade vi en spelare som har haft ett bra karriärläge men har lite mer svårare i verkligheten just nu att trycka in bollar, och det är Sanne Svensson. Ja, det där man vet ju inte. Det är bara att kolla vad den spelaren. Det är liksom, det är synd att han sitter just på bänken. Men han har ändå fått på senaste en del speltid. Ja, precis. Han fick ju chansen där mot Karlstad United, tror jag det var. Från start, va? Ja, tyvärr så funkar det inte riktigt. Man märker, alltså, det sitter i huvudet lite att han... Ja, det är väl inte kvalitet som saknas, utan nej, det är väl alltså, mer man det här ju, han har ju kvalitet, det är just det här psykiska. Det är ju liksom... Det finns ju lite förklaringar, alltså... Billborn har ju, som är en riktig... Har ju varit tydlig med att... Presterar man på träningar så då spelar man, och tiden så alltså han kanske inte riktigt var så här jätte i början, men då straffar man sig, men jag tror att kommer han få en del matcher så kommer han visa vilka kvaliteter, men jag hoppas verkligen att han inte lämnar och lånar ut honom, för att det är en sån otroligt stor potential. Förlåt att jag avbryter det, men här kommer Tankovic. Och det är inte frispark, jag trodde det skulle bli det, men han slår in den. Och det där hade kunnat varit farligt. Vi lägger sista minuterna här på karriärläges matchen då. Edwards kliver in, han pangar, den går över, men det var inte långt ifrån det där inte. Jag kan tänka mig, vi har surrat lite här och vi tittar på matchen och spelarna har skött sig bra. Vi har inte kommenterat så mycket kring själva matchbilden så. Men du måste vara nöjd ändå, 2-0 på tavlan. Vad ska man säga, 2-0 mot Atletico Madrid, det är bara liksom, det är ju otroligt stort faktiskt, alltså kolla, det är ju Saul, ny Spaniens landslag, Gameiro. Köpte de in Anthony Knockart från Brighton, och det är inte en dålig spelare, det kunde ha varit en straffsituation, jag kände att du hade det på tungan där, och så kommer skott, men Johan Wieland som har varit mer än tongivande för laget på senaste tiden. Det är en otrolig tillgång här där. Ja, det var kolla hans CV liksom. Han vann en del som vinner Malmö, men han vann en. Sista anfallet och Aceredo blir neddragen, och det är frispark. Det kan bli 3-0 i sista matchminuten. Det måste vara kort, va? Här hade man ju velat ha Kennedy för, som sagt. Ja, jo, helt klart. Där han har gjort mål på många frispark så här. Ja. Förlåt, ni som ser den här videon, det står new follower och sånt. Ni får ursäkta mig, jag glömde ta bort det. Mr. Billy
såklart missnöjd över min prestation där materialmässigt. Förlåt för det, men nu vet ni i alla fall det. Acevedo kliver in, han kommer lägga frisparken. Han slår in den, ganska hård. Ganska dålig också. Ja, det där kan man ju se. Jag gillar ändå tanken där. Man synner att inga fler spelare löper med. Men matchen är slut och vi vinner med 2-0 hemma mot Atletico Madrid. Vi har pratat lite allsvenskan i verkligheten. Här ser vi ju din brorsa, tvillingbrorsa i matchbild som tog över. Nej, men vi har ju slår lite med Mr. Billy slash den riktiga han som spelar Mr. Billy. Hoppas ni tycker det här ändå var en okej video. För jag tänkte så här, jag visste vi kan absolut ha med Mr. Billy bara. Men samtidigt kör vi lite tvåvägsvärldar här liksom. Kör karriär, vi snackar lite Bayern. Du har ju, du är extremt liksom på alla matcher, twittrar mycket om det och så vidare. Och så du kan ju en del. Och det var ju extremt intressant och få se det här. Mr. Billy, The End, som kommer ut i oktober någonstans där. Sista Bayern-episoden kommer vara en riktigt speciell sådan om vi lyckas få till det. Hoppas på det, vi kan inte lova, men vi hoppas verkligen. Och den videon, ja, den kommer vara mäktig. Som sagt, Mr. Billy, vad har du att säga nu till i slutet av episoden? Ja, nej, men det är fan, det är bra match nu senast mot Atletico Madrid. Framtiden ser väldigt ljus ut och fortsätter så här, så ja. Kommer ju se väldigt bra ut faktiskt. Så, ja. Vi avslutar med en simuleringsmatch mot Sundsvall, helt enkelt. Där vi går igenom och så, ja, din tvillingbror har fortsatt på plats då. Och han heter ju då... Som vi ser här i Sundsvall. Och det är Kalili som gör mål. Det är Kalili. Han hänger mot gamla klubben. Ja, men det är bara att kolla startelvan i Sundsvall. Det är många expirare. Jonathan Tamimi, Kalili, Mike Fema. Och han och Mr. Billy trodde ju att det var Kalili på plan i början. Bara fan, han dragit tillbaka till Bayern eller vad händer liksom? Jag fattar ingenting. Det är just Kalili är ju en spelare som jag tycker är en... Alltså, nu har han inte riktigt fått till det, men alltså, han har ju visat tidigare att det är en, får han till det så är det ju en otroligt bra spelare. Vann ju allsvenska skytteligan 2013, tror jag det var. 15 kassar där och ja. Nej, vi vill se vad som är. Ja, stark episod helt klart här i karriärläget. Kommentera vad ni tycker om det här liksom riktiga surret också. Jag tycker det är lite kul att få höra Mr. Billy så att säga, hans åsikter om den riktiga allsvenskan och den... Det här är ju en riktig allsvenska då, menar jag. Ja, exakt. Ja, helt klart. Kanske kommentera lite mer den här matchen. Ja, men jag tyckte det var kul ändå. Ja, surra lite allt möjligt. Sen fick vi även in den här Spurs-matchen som inte riktigt jag ville surra om. Men tänkte vi kunde surra lite om allt möjligt. Men gott folk, nästa gång, Mr. Billy kommer med i minst en video till där vi bara spelar FIFA. Vad vill de att... Var det här okej? Ska vi fortsätta surra lite allsvenskan? Ska vi fortsätta surra lite fotboll runt omkring? Eller ska vi bara fokusera på matchbilden? Kommentera vad ni tycker. Hoppas ni tycker den här episoden var bra, för den var extremt rolig att göra. Och Tom Edwards är 75 rated, vilket är helt galet. Vilken fantastisk utveckling. Med de orden så avslutar vi den här episoden. Yes, Mr. Billy, over and out. Ciao.